Agge! Agge! Tamir! Agge ska inte gå upp där! Yes, coming, your father, coming! Your father! Bra hitta Kelki, Kelki! Kör över Kamil! Kamil! Kamil, det är du som går till honom. Bra. Go!
Theo nästa. Ja, Rickard! Theo! Backa! Micke! Kelki! Kamil! Dahlbergs väg kommer till byten. Utgående med 10 Alexander Bergendahl Kerki. Okay.
Balanciano a te, bravo, bravo a te. Jump! Jump!
Aki can go. Marcus! Leo! Leo! Kom och hämta Isma! Hey!
Yeah, I haven't said it all.
Thank you.
Isak, bra yta Isak. Kom, vi tittar här sen. Gå, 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 gå! Gå, fick ner! Bra boll, Aske! Till det kurage! Good, bud! Hey, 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 hey.
Här är några meter.